Nästa, vi kan börja med A. Då har vi 2 som vi måste multiplicera in. Så. Så har vi 2 multiplicerat med A är 2A. Sen 2 multiplicerat med negativ 7 är negativ 14. Och sen har vi negativ 2A som är kvar. Och det här är ju 0. Så har vi negativ 14. Vi tittar på B. B där. En annan penna. Så har vi 15x först. Sen har vi negativ 4. Den här är lite knepigt för många. Vi pratar om negativ 4 nu, inte bara 4. Då har vi negativ 4 multiplicerat med positiv x eller negativ 4x. Sen har vi negativ 4 multiplicerat med negativ 5, det ger positiv 20. Okej, så negativ negativ blir positiv. Sen 4 multiplicerat med 5 är ju 20. Och så har vi 15x, så drar vi 4x, det är 11x. Addera med 20.